jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint och välkomna till Halloweenveckan här på min kanal. Det är dag 2, så har du missat gårdagens video så länkar jag den nere i beskrivningen så ni lätt kan kika in den videon. Där jag gjorde en avatarsminkning, men idag ska vi göra någonting lite läskigare. Som ni ser har jag 2 tofsar på mig och en slip som jag inte vet hur man knyter riktigt, så excuse that. Och en sundrig tisha bara, vit t-shirt. Och ja, jag ska nämligen göra en så kallad silent girl, som jag har valt att döpa det här till. Där jag då gör en Halloween look med, ja, ni såg ju thumbnailen hur det ser ut med så här tråd och grejer för munnen och så. Jag försökte mig på en sån här knytning runt munnen, men det gick verkligen inte. Så bara så ni vet det så kommer jag att sätta fast säkerhetsnålar istället. Så det är det jag tänkte göra idag. Jag kommer sminka mig lite vanligt till en början för att få den här, ja, men ganska så naturliga vanliga basen. Så det kör vi ganska snabbt och sen lite mer in depth. Alltså lite mer djupare in på det här Halloween-sminket. Glöm inte heller att gilla den här videon om du tyckte om den. Och prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så skulle jag bli superglad verkligen. Så missar ni inte fler looks denna veckan. Men om ni vill se hur det kommer bli på mitt ansikte så är det bara att fortsätta kolla. Jag börjar med en primer för att få mitt vanliga smink att hålla hela dagen. Och då tar jag Max Factor Face Finity All Day Primer. Och applicerar i hela mitt ansikte. Till foundation kommer jag gå in med Rimmel's Lasting Finish 24 Hours Foundation i färgen 200 Soft Beige. Och där blandar jag bara ut med en foundationborste från Sheila. Och till concealer kommer jag gå in med Isadoras Cover Up Longwear Cushion Concealer i färgen 52 Nude Sand. Och blandar ut det här med min svamp från Revolution. Och för att sätta hela ansiktet går jag in med RCMA No Color Powder. Sen går jag in som vanligt med den här paletten från NYX och contourar och bronsar upp mitt ansikte lite. Till blush kommer jag använda det här hjulet från Isadora och använda den här som blush. Till highlighter kommer jag gå in med min Mary Luminizer från The Balm. Till bryn kommer jag gå in med den här lilla pennan från Isadora som är i färgen Dark Brown. Eftersom jag vill se ut som ett litet barn typ eller en liten flicka, så gör jag ingen ögonskugga idag, utan jag slänger bara på lite mascara, böjer mina fransar och sen slänger på ett par löst ögonfransar. De här kommer från Depend och är i stylen Jessica. Så jag kommer tillbaka alldeles strax. Så nu är den vanliga sminkningen, när man ska säga, färdig och det är dags för det läskiga, eller vad man ska säga. Och jag kommer nog ha ganska svårt att prata när jag gör det här eftersom det kommer vara över munnen. Så därför kör vi lite voice over från och med nu. Så vi kör väl bara igång. Jag kommer börja gå in med latex som jag lägger runt hela min mun. Med en sån här engångs makeup svamp. Sen går jag in med lite toapapper och lägger runt hela min mun. Och river av kanterna för att den ska passa mitt ansikte bättre. Sen går jag över med latex igen och bara tar ännu mer toapapper och driver av kanterna precis som innan. Och det här upprepar jag ungefär 3 gånger innan jag lägger latex igen och sen bomullsbollar som jag bara driver isär och lägger över för att få ett tjockare lager. Sen går jag över med latex igen för att sätta det här. Och toapapper ännu en gång bara för att få den här släta ytan. Och fixerar med latex. Jag låter det här torka en liten stund innan jag går in med foundation.
som är Isadoras Cover Up Foundation, då den andra tog slut när jag gjorde min vanliga sminkning. Men det här sminkar jag bara över och sätter sen med RCMA No Color Powder. Sen är det dags att klippa och var försiktiga när ni gör det här så ni inte klipper i er själva. Men jag klipper bara upp ett stort hål som jag drar isär för att sen klippa bort överflödig hud eller vad man ska kalla det. Sen går jag in med den svarta färgen i den här lilla nasty paletten och bara färgar i hela hålet för att få ett djup. Och sen efter det går jag in med den röda färgen på kanterna av det här för att låta det se ut som blod. Och innan jag går in med fejkblod så jag bara häller runt hela såret och tar en stubbsvamp för att det ska se ut som att det har skvätt blod. Sen går jag in med säkerhetsnålar och placerar dem precis som jag vill ha dem. Alltså 3 stycken, en i mitten och 2 på sidorna. Sen tar jag bara och återskapar den här färgen, den svarta färgen igen. Och samma med blodet, att även bloda ner de här säkerhetsnålarna då. Och så, det var faktiskt slutresultatet på denna sminkningen. Den är inte så mycket svårare än så. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Ifall ni gjorde det, glöm inte att trycka en stor tumme upp så jag vet det. Och prenumerera på min kanal för att inte missa framtida Halloween-videos denna veckan. Så får ni ha det bäst. Puss och kram!